Visita Harry Potter, mutta lähtee kaukaa, puhja pois liekkeemme, mutta on ne pilikkeet. Visita Harry Potter, nu spela lite Dota, springer runt och creepar, och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter